Arbetarrörelsen ska flytta fram positionerna för att hävda rätten till arbete och välfärd för alla. Det här är utan tvekan kanalens mest politiska och konspirerande avsnitt. För här i Täljeviken uppfördes under tysthet en bunkerliknande byggnad avsedd endast för makteliten som den socialdemokratiska regeringen och fackpamparna i Sverige under 70- och 80-talet. Det finns bara en väg att gå. Vi måste låta de mänskliga behoven styra produktionen av varor och tjänster och därmed sysselsättningsplaneringen. Allt annat är grå teori. Både byggnaden och det som pågick där inne har genom åren omgivits av mystik. Rykten har talat om krismöten, dolda arkiv och hemliga besök av palestinska ledare. Och så den stora frågan. Var det hit delar av regeringen skulle evakueras vid krig? Konferensgården Täljeviken, ja, det är namnet på den här byggnaden som LO lät uppföra i början av 1970-talet för Sveriges politiska och fackliga elit. Många kallar den även kursgård, en funktion som dock uppstod senare. Men mycket tyder på att byggnaden haft betydligt fler funktioner än så. Vi kommer att reda ut det mesta av byggnadens fascinerande historia. Efter de senaste 5 åren av nybyggnation runt Täljeviken omges den mytomspunna byggnaden idag av barnfamiljer och pensionärer. För hela Täljehalvön skulle bli en helt ny stadsdel med smala gator och trivsamma miljöer. Men verkligheten har inte levt upp till visionerna ännu. Och renoveringen av Täljevikens konferensgård har aldrig blivit av. Den unika byggnaden har under de senaste 20 åren bara använts sporadiskt och förfallet har nu börjat eskalera. Konferensgården ligger precis vid havet i Österåkers kommun norr om Stockholm. Trots sin starka närvaro på platsen är det nästan omöjligt att kunna se huset från vägen. Att Täljevikens arkitektur sticker ut, ja, det råder ingen tvekan om. Det här är betongbrutalism på riktigt. Byggnaden ritades av arkitekten Peter Dibisch, född i Tyskland och utbildad i Karlsruhe innan han kom till Sverige. Dibisch fick i princip fria händer och skapade en byggnad präglad av exklusiva material och tekniskt avancerade lösningar. Listerna runt dörrarna i de större rummen utfördes till exempel i koppar. Huset började byggas 1969 och budgeten var satt till 6 miljoner kronor. När arbetet stod klart 1971 hade kostnaden skenat rejält. Den blev dubbelt så hög och landade på 12 miljoner kronor. Inte konstigt att projektet genomfördes i hemlighet. Täljevikens konferensgård byggdes av arbetarrörelsens byggbolag BPA, Byggfackens Produktions AB, som hade starka band till LO och fackföreningarna och levde i nära symbios med politiken i Sverige. Man byggde i rasande takt och det var BPA som stod för en stor del av utbyggnaden under en tid när Sverige desperat behövde nya bostäder. Men BPA verkar inte bara på hemmaplan, för i början av 1970-talet reste polska delegationer hit till Täljeviken för att diskutera planer och granska ritningar. BPA hade nämligen fått uppdraget att projektera och uppföra Warszawas första skyskrapa, Intraco, 138 meter hög och färdigställd 1973. Nu under 2025 har man beslutat att riva det svenska höghuset i Warszawa. Byggnaden ansågs nu inte längre vara möjlig att modernisera. Men början på historien om Warszawas första skyskrapa skrev faktiskt här i Täljeviken. Men börsintroduktionen på 80-talet blev början till slutet.
Fastighets- och lånekrisen i början av 90-talet knäckte till sist BPA, trots att LO sköt till 1,6 miljarder kronor. När det avslöjades att chefen Göran Lövgren skulle få 50 miljoner i avgångsvederlag tvingades han att avgå och drog med sig LO-basen Stig Malm i fallet. Företaget, som en gång varit en socialistisk samhällsbyggare, slutade nu i korruption. Täljevikens konferensgård var initialt endast avsedd att användas av LOs ledning och de styrande politikerna. Det här var ingen plats man visade upp utåt utan en isolerad miljö för avskilda möten och överläggningar. Något som också skedde framförallt under 70- och början på 80-talet. Man ska tänka på att allt det här skedde under en tid då Socialdemokraterna stod som starkast med över 50% i valet 1968. Då visserligen hjälpt av den sänkta röståldern, men snart började förtroendet för både Socialdemokraterna och LO att sjunka. Dessutom blev strejkerna allt vanligare i början av 70-talet och bilden av att man inte längre hade situationen under kontroll växte fram. Lägg också till energikriser och inflation så förstår man att ett och annat möte i lugn och ro var efterlängtat. Man kan säga att Täljevikens konferensgård blev den mest påkostade av alla fackliga kursgårdar som uppfördes under den här tiden i Sverige. Huvudbyggnaden består av 3 våningar, vilket inte märks när man närmar sig den minimala entrén. Här finns också en mindre vändplan för taxibilar och de nedersta våningarna ligger delvis under marken med längsgående indragna balkonger. Det här känns inte som en kurs- eller konferensgård, snarare som en diplomatvilla på Lidingö. Strax bakom huvudbyggnaden, längs skogsbrynet, löper en lång carport för ungefär 30 bilar. Här fanns också 8 stycken L-formade radhus, 3 treor och 4 ettor. Vem eller vilka som skulle bo här är en smula oklart. Men ett rimligt antagande är att det skulle förmodligen vara tjänstebostäder, ordentligt åtskilda från huvudbyggnaden. På ritningen syns dessutom att fler radhus var planerade. Intill de här radhusen låg även byggnader för drifts- och skötsel samt garage för större fordon. Väl inne i huvudbyggnaden möts man av en rymlig entréhall med receptionen på vänster sida. Längre fram övergår hallen sen till en foyer med sällskapsrum, där ett hav av bruna svanen-fåtöljer av den danske designern Arne Jacobsen dominerar rummet. 2022 såldes 10 av de här designmöblerna på Uppsala auktionskammare med en tydlig proveniens från kursgården, men mer om de här omtalade möblerna strax. På den högra sidan av den långa foajén ligger 3 konferensrum. Till vänster finns kök och ekonomiutrymmen och längre in ligger sällskapsrummen och matsalar som öppnar upp sig mot byggnadens hörn och längs foajén. Utanför löper en stor terrass belagd med importerade keramikplattor från dåvarande Tjeckoslovakien. Plattorna fortsätter sedan in i byggnaden för att sudda ut gränsen mellan ute och inne. Terrassen på utsidan har ett utskjutande innertak som tidigare var beklädda med guldfärgade metallpaneler. Precis som flera inredningsdetaljer som dörr- och fönsterkarmar bland annat. Arbetsmarknadspolitiken var turbulent i början av 70-talet och LO krävde att regeringen skulle ingripa för att begränsa arbetsgivarnas makt på arbetsplatserna. Det här ledde till en rad slutna överläggningar och diskussioner mellan fack, arbetsgivare och regeringen, som bland annat fördes här på Täljevikens konferensgård. Det här ledde senare under 70-talet till nya lagar som LAS och MBL samt även 40-timmarsveckan och sänkt pensionsålder. Konferensrummen utrustades med den bästa presentationstekniken som då fanns tillgänglig, med projektorer och ljudutrustning. Men PowerPoint existerar ju inte. Istället använder man en så kallad flanellograf, en tavla klädd i flanell där figurer, symboler och text enkelt kunde sättas upp. Ett praktiskt verktyg för både presentationer och undervisning.
Ljudinspelningsutrustning fanns självklart också på plats och inspelningarna gjordes med rullbandspelare. Materialet finns faktiskt fortfarande kvar, bevarat i ljud- och bildarkivet under Garnisonen i Stockholm. Är du nyfiken på byggnaden Garnisonen? Ja, då finns det faktiskt ett avsnitt på kanalen. Länk här uppe till höger och i avsnittsbeskrivningen. Vi fortsätter en trappa ner till plan 2. Här ligger 18 av de totalt 36 sovrummen. Alla med balkong och badrum där vissa kan öppnas upp som dubbelrum. I hörnan finns ett samlingsrum med utsikt över Täljeviken. I mitten ligger den massiva spiraltrappan i betong, omgiven av ett flertalet större rum. Bland annat pingisrummet där Olof Palme tog en paus under regeringsöverläggningarna 1974. Och i pausen spelade han pingis mot jordbruksministern Svante Lundkvist och vann med 21-19. Här nere finns också poolen och en rad olika utrymmen för byggnadens olika funktioner. Som exempelvis separata rum för vin och sprit, öl och vatten. Noggrant planerade för att komplettera livsmedelsutrymmena en våning upp. Kanske är det här en del av en tanke om beredskap inför en kris. En längre avskild gångkulvert fungerar både som ventilations- och nödutgång som ligger på yttersidan av byggnaden. Efter att Augusto Pinochet tog makten i Chile 1973 flydde många chilenare till Sverige. Flera av dem var dessutom politiskt aktiva, något som snabbt fångades upp av LO. Dessutom gömde man politiska flyktingar på LO-skolan i Runö som ligger granne här med Täljeviken. Så här i byggnaden samlades alltså olika chilenska partier och organisationer till möten och kurser, bland annat i radiokommunikation som hölls just här i Täljevikens konferensgård. Längst in i byggnaden finns skyddsrummet med plats för 48 personer och längre mot mitten hittar vi 4 sammanträdesrum utan fönster och skyddade mot insyn. Här fick man verkligen sitta i fred för att i början av 70-talet blev just Täljeviken en skådeplats för flera hemliga regeringsöverläggningar. Bakom de stängda dörrarna samlade statsminister Olof Palme och hans ministrar för att i skydd från omvärlden slipa på detaljer, formuleringar och strategi, allt inför den kommande valrörelsen som väntade året därpå. Bland aktiviteterna fanns också olika seminarier, som till exempel om invandringsforskning 1974, där Anna-Greta Leijon höll öppningstalet. Seminariet resulterade i en över 400 sidor lång rapport. Samma år isolerade man sig här under avtalsrörelsen, då lönerna för över 2 miljoner svenskar skulle avgöras, samtidigt som jämlikheten mellan arbete och kapital stod i fokus. Men precis som idag blev inflationen löneökningarnas största fiende. På plan 3 hittar vi det nedersta hotellplanet. Här öppnar sig en korridor med ytterligare 18 sovrum. I anläggningens hjärta ligger ett större sällskapsrum, eller snarare en nattklubb med tillhörande bar. Och det är faktiskt lätt att föreställa sig hur stämningen en gång måste ha pulserat här nere med fackpampar och politiker som slappnade av efter dagens möten. Av någon märklig anledning fanns det 2 dedikerade arkiv längst in på plan 2. Trots att arbetarrörelsens arkiv vid den här tiden bara låg ett stenkast från LO-borgen mitt i Stockholm. Så varför behövdes då 2 arkiv här ute i Täljeviken? De här arkivrummen i huset var också väldigt robusta med hög skyddsnivå, tunga branddörrar, säkerhetslås och massiva rullarkivhyllor. För när man tänker 60- och 70-talet och arkiv, ja, då går mina tankar lätt till IB-affären som avslöjades 1973. Under den här tiden bedrev de socialdemokratiska fackföreningarna åsiktsregistrering och det har framkommit att IB i vissa fall samarbetade informellt med fackliga företrädare, särskilt på arbetsplatser kopplade till försvarsindustrin.
Registren användes bland annat vid personalkontroller inför anställningar på företag av betydelse för totalförsvaret. Bakgrunden var militärens krav på kontroll över arbetare vid byggen av försvarsanläggningar. Man ville undvika att en arbetare med kommunistiska sympatier som nekats arbete vid exempelvis ett bergrumsbygge senare skulle dyka upp på samma plats som värnpliktig. IB-registren sägs nu ha förstörts, men det har också talats om att mikrofilmer kan ha gömts i något passande arkiv. Det var inte bara de offentliga rummen i Täljeviken som var utrustade med den senaste tekniken. Varje sovrum var utrustad med för den här tidsserien avancerad klockradio av modellen Grundig Sonoklock 55A med programmerbara radiokanaler och touchknappar. Dessutom ansluten till byggnadens radionät. Under 1970-talet stod palestinska grupper för en betydande del av terroristhoten. Ett exempel är attacken mot OS-byn i München 1972, där en palestinsk terrorgrupp slog till och 11 israeliska idrottsmän avrättades. Så när det stod klart att den palestinska ledaren och terroristen Yasser Arafat skulle besöka Sverige 1983 väckte det såklart stark kritik från de flesta håll här i Sverige. Med tanke på hans kopplingar till organisationer som vid den här tiden förknippades med terrorattentat. Och för att mildra kritiken stod Socialdemokraterna formellt som värd inför det här besöket. Men i praktiken var det ett officiellt statsbesök. Över 300 poliser sattes in enbart för Arafats säkerhet. Officiellt stod Grand Hotel i Stockholm som hans övernattningsplats under besöket. Här skedde en del möten och olika middagar. Men för att vara på den säkra sidan valde man en extra försiktighetsåtgärd. För Arafat förde senare i tysthet hit till Täljeviken. En betydligt mer okänd miljö och lättare att överblicka och kontrollera. Andra utländska gäster på Täljeviken var bland annat Ahmed Ben Salah. En tunisisk politiker på flykt med en dödsdom i bagaget, ständigt jagad av sitt hemlands agenter. Inredningen här har länge väckt uppmärksamhet. Genom de stora glaspartierna kunde man se hur en samling designklassiker långsamt samlade på sig damm under de år Täljeviken stod öde. Här fanns svanenstolar i läder av Arne Jacobsen, Karin-fåtöljer av Bruno Mattsson och bumlinglampor av Anders Persson. Dessutom inreddes det med Marimekko-gardiner. Tidlös skandinavisk elegans som präglade alla rummen. Så det kanske inte är så konstigt att ordet fackpamp började användas flitigt just omkring den här tiden då LOs konferensgård började tas i bruk. Inredningsarkitekten var Gunilla Forsberg och KF Interiör. KF Interiör var under 70-talet en stor leverantör av offentliga möbler, exempelvis till Rosenbad, Trygg Hansa och så vidare. Aktiviteten på högre politisk nivå sjönk under 80-talet. En del viktigare toppmöten skedde, men Täljeviken användes mindre och mindre. Och man börjar nu försöka hyra ut det här som en konferens- eller kursgård till diverse olika verksamheter och organisationer. 1992 varslade LO-personalen och Täljeviken lades i malpåse. Tystnaden lades över byggnaden som en gång samlade landets politiska elit. Några år senare tog Sodexo över och försökte ge platsen ett nytt liv under några år. I början av 2000-talet fick huset en ny roll. Österåkers kommun använde lokalerna som tillfälliga stödboende och daglig verksamhet fram till 2005. Under flyktingkrisen 2015 öppnades dörrarna återigen, men stängdes kort därpå när krisen avtog och byggnaden börjar nu bli övergiven på riktigt. Skulle verkligen regeringen evakueras hit vid händelse av krig? Ett rykte som har florerat länge. Byggnaden ser ju faktiskt ut som en bunker och den uppfördes under sekretess och detaljerna runt anläggningen omkring förstärker intrycket.
Parkeringsplatserna. Det här var enkla carportkonstruktioner i långa rader längs skogsbrynet och påminner om lösningar som användes inom Försvarsmaktens anläggningar för att undvika att rörelse och aktivitet avslöjas ovanifrån. Vid infarten från vägen mot Vaxholm fanns dessutom en kraftig bom. Inuti byggnaden finns ett skyddsrum, skyddad arkiv och väl tilltagna utrymmen i förhållande till antalet sovplatser. Dessutom fanns mötesrum utan insyn och slutna VVS-system och granne med regionens elmatning. Nåja, nog med spekulationer. Regeringen skulle sannolikt flyttas till en mer fortifierad plats under ett krig. Men enligt flera källor ska byggnaden ändå ha varit tillgänglig vid en höjd beredskap. En plats där regeringen eller andra beslutsfattare snabbt kunde samlas för en överläggning på säkert avstånd från huvudstaden inför ett skymningsläge. Troligen fanns det fler sådana här förutbestämda platser under kalla kriget och Täljevikens konferensgård var säkert bara en av dem. Så knappast så var det här en riksbunker, men Täljevikens inredning påminner starkt om den danska riksbunkern Regan West. Även där fanns designklassiker, men till skillnad från Täljeviken var Regan West en riktig riksbunker, byggd för att hysa den danska regeringen vid krig. Om du är nyfiken på hur den ser ut så finns ett eget avsnitt om Regan West. Länken hittar du i beskrivningen och här uppe till höger. Konsortiet Rune Fastigheter bildades 2013 med målet att bebygga området runt hela Täljeviken med bostäder, något som också genomfördes i viss utsträckning. Den unika byggnaden fick då tjänstgöra som platskontor för Peab och andra byggentreprenörer under byggperioden. Dessutom planerar man att bevara och modernisera konferensgården till en attraktiv byggnad för boende i området och allmänheten. Men detta blev såklart aldrig av och 2021 presenterades en ny avsiktsförklaring mellan fastighetsägaren Bonava och den privata skolkoncernen Cedergrenska att man skulle bygga om det här till en skola för att ta emot hela 780 elever 2024. Alltså en rejäl om- och tillbyggnad, inklusive en extra våning. Under hösten 2025 meddelar Bonava att skolprojektet lagts på is då man inte kom överens med Österåkers kommun om den framtida gestaltningen. Bonava vill inte släppa in mig i byggnaden och meddelar att man nu för dialog med olika aktörer för att hitta en verksamhet som bättre passar byggnadens framtid. Det här innebär att möjligheten fortfarande finns att Täljevikens konferensgård till sist får den renovering hon så länge förtjänat och kanske återfår sin forna själ. Idag domineras Täljeviken av nybyggda bostäder. Konferensgården står fortfarande kvar, inklämd och märkt av tiden och kämpar för att hålla fast både vid sin pondus och sin historia. Från en tid då Sveriges politiska elit samlades här för att forma ett land i förändring. Som alltid, tack för att du tittade. Arbetarrörelsen ska flytta fram positionerna för att hävda rätten till arbete och välfärd för alla. Det bästa du kan göra för att stödja kanalen det är att titta på fler avsnitt, som exempelvis det här som visas nu. Men du kan även bli kanalmedlem och ta del av exklusiva avsnitt bara för dig. Vi ses!